ni har ju en tanke om att patienten ska själv kunna generera data och berätta hur man mår och hur det går och vid läkemedelsprövningar till exempel och andra kliniska studier och sådär. Och ni tänker att patienten ska själv lämna in sitt data, visst är det så? Absolut. Vi tror att genom att förklara och berätta för patienten värdet av att dela med sig sin data och vart det leder till, så tror jag absolut att man vill vara med och skapa förändring. Kanske inte för en själv i dagsläget, men för andra och förhoppningsvis för sig själv imorgon. Det är ju artificiell intelligens kan man väl säga som är det stora buzzwordet här i år och big data och man ska samla in den här datan. Och det är väldigt många som säger att de håller på med patientgenererad data. Vad skiljer er från de andra här? Ja, det är ju, skulle återigen säga att vi, när vi bygger vår plattform så har vi lagt otroligt mycket fokus kring att försöka förstå hur vi kan skapa mesta möjliga värde för patienten. Så att vi försöker ge människor en anledning och skapa ett behov från patientens sida att vilja använda War on Cancer. Inte enbart för att dela med sig av data utan för att den kommer dit för att få mentalt stöd. Och genom att vara där då så kommer vi också att kunna successivt, när vi har vunnit deras förtroende och fått dem att förstå värdet i att dela med sig av data, kommer vi att börja arbeta mot att bli Sveriges största leverantör av patientrapporterad data för cancerpatienter. Och därmed också kunna hjälpa sjukvården på riktigt att förstå behoven, förstå hur patienter mår. Och ja, även läkemedelsindustrin då, att kunna hitta patienter som kan ingå i deras kliniska forskningsstudier. På vilket sätt får man som patient nytta då av er tjänst? Som ett första steg så bygger vi plattformen för mental återhämtning. Så för patienter, överlevare och närstående, en plats där man kan hitta andra människor som inte bara varit igenom samma sak men som också kan dela med sig av inspiration och kunskap. Där man kan få svar på frågor som sjukvården idag inte kan, vill eller i vissa fall inte får svara på. Det andra värdet som man får är att när man delar med sig av data på War on Cancer så får man också möjligheten att följa vart datan tar vägen. Vi ger möjligheten för patienten att förstå hur de kan ha en impact, inte bara på läkemedelsindustrin men även på hur de kan ha en impact på sjukvården. Kanske på sin egen behandling då i slutändan. Förlåt, vad sa du? Och kanske på sin egen behandling då eller på sitt eget resultat i slutändan. Förhoppningsvis ja, men det finns också research som visar att patienter är villiga att dela med sig av sin data, inte nödvändigtvis bara för sin egen skull, men också om de vet att de kan ha en impact på samhället i stort. Och det är viktigt att ta med sig.